Hjärtligt välkomna! Hörrni. Det är ett nytt investmentbolag på väg in till börsen, Nordic Asia Group. Och jag säger välkommen hit, Jining Wang. Tackar, tackar. Du eh, berättar lite med egna ord, vad Nordic Asia Investment Group. Vad gör ni? Ja, nej, men Nordic Asia Investment Group. Vi är ett svenskt investmentbolag som fokuserar på den inhemska konsumentmarknaden. Så att vi är faktiskt det första investmentbolaget i Sverige som då fokuserar på att äga marknadsledande och konsumentnära bolag direkt i Kina och, och i Hongkong. Just det. Och det, det kommer att vara Kina och Hongkong, så mm. inte Breda Asien utan det är just den kinesiska marknaden. Var, varför tror du det kan vara intressant för svenska investerare? Jo, men det är ju nämligen så att Just nu så sker det ett skifte när Kina växlar om nu till en konsumentledd ekonomi. Historiskt sett så har vi ju ändå sett att Kina har varit ett exportledd ekonomi men nu sker ett stort skifte till en konsumentledd ekonomi. Och man ska tänka på att den konsumentdelen av totala landets GMP är fortfarande på en väldigt låg nivå. Så den ligger på endast procent. Men nu är strategin att konsumtionen ska vara den primära tillväxtmotorn framöver för landets tillväxt. Och där ser vi en potential för den inhemska marknaden att ökas med två, tre gånger och bli världens största konsumentmarknad över tid. Och därmed så är det väldigt viktigt för oss som nordiska investerare att få en exponering till den stora och växande konsumentmarknaden i Kina. Och det är det som vi fokuserar på med vårt investmentbolag. Ja. Och jag tänker, nu pratar vi tillväxtpotentialen, men Kina är ju redan en väldigt stor ekonomi mm. som jag tror, om jag gissar lite nu, svenskar generellt sett har en ganska låg exponering mot. Mm. Eh, upplever ni den också? Att alltså, man redan idag, trots sin storlek, har en ganska låg exponering. Och sen då, inte minst nu om man ska växa ännu mer. så ja. finns det kanske anledning jag, för investerare att ha en ökad exponering. Absolut. Så Om man tittar på hela marknaden så är det ju så att eh, Kina är ju redan i dagsläget världens näst största ekonomi. Eh, och eh, Det är ungefär 2,0 åtta gånger större än Japan. Ja. Eh, och, eh, men i dagsläget så är det ju så att i, i Sverige så har vi väldigt låg allokering. så Vi har ju endast en halv procent allokerat till Kina om man tittar på total fondförmögenhet. Men Kina står ju för 15 procent av världs-BNP och mer än 30 av världs bnp tillväxt i dagsläget. Och nu när Kina kommer att växla om till världens en eh, konsumentledd ekonomi så finns det mycket som talar för Kina som ekonomi. kommer även passera placera USA i de kommande åren. Och därmed så har vi en halv procent allokerat till den här stora marknaden. i dagsläget. Så Det är ju väldigt lågt i förhållande till den storlek av den ekonomin och den tillväxtpotential som finns i den inre marknaden just nu. Ja. Men Vad får man då som investerare om man köper in sig i Nordic Asia Investment Group? Ni sitter ju här i Stockholm. Hur har ni koll på de kinesiska bolagen? Ja, Vi har absolut kontor här i Stockholm, men egentligen så har vi också kontor i Shanghai. Och det är det som är unikt med vårt upplägg. Det är att Vi är ett svenskt investmentbolag, men vi är operativt och lokalt i de lokala marknaden. Och det Vi gör det är att vi har vårt eh, analytik-team som sitter i Shanghai som följer bolaget på ett väldigt nära håll. Och vi erbjuder våra investerare en strategisk portföljsammansättning om cirka 25 bolag inom eh, Kina-konsumtion fördelat på tre sektorer som 5G, handelsplattform och lokala varumärken. Och det som är väldigt jag skulle säga, unikt i ett investmentbolagsstrukturer är ju att vi är extremt operativt så att jag själv har ju jobbat i den inhemska marknaden sedan 2015 operativt. Och min partner som sitter i Shanghai tillsammans med vårt team har jobbat i marknaden över tio år. Och för varje bolag som vi tittar på, då gör vi en väldigt gedigen analys, Det går in i vår egen investeringskommitté och sen så tar vi in den i vår portfölj. Och vi fokuserar, som andra investeringsbolag att äga de här bolagen. Där vi förstår bolagen som har potential i den marknad som de agerar i medan de fortfarande är i sin tidig tillväxtfas. Och Det är det som är fördelen med vad vad det som är investmentlagstruktur och det som har skapat mycket framgångar i de här svenska investmentbolagen. Det är att kunna se potentialer i bolag och äga dem vid ett tidigt skede. Det är samma filosofi och, och koncept som vi försöker tillämpa fast för att äga de inhemska ä, bolagen som befinner sig i Kina just nu. Då. Ja. Så ni kommer att vara en långsiktig ägare ja. i ett 20-30-tal kinesiska ja, bolag? 25, ja, 25. Mm. Just nu så tänker jag att det kommer kanske förändras över tiden. Eller? Ja. Eh, vi, 25 tycker vi är en bra nivå, ja. men det kan ju skifta lite mellan 20 och 25. Men det är ungefär där som vi vill ligga. Men du säger tidig tillväxtfas. Vad är det ungefär för storlek på de här? För det är inte jättesmå bolag då som ni mm. går in i. Så att jag menar, för då är risken mm. ännu högre. Absolut. Nej, men Vi har ett krav på att de bolag som vi ska investera i ska ha ett mark-cap om minst en miljard USD. dollar det. Så det är bara noterade innehav som vi äger. Så vi äger noterade innehav i eh, fastlandsmarknaden, Asia, Hongkong och lite av det som finns noterat i USA. Då. Eh, men vårt minimum är minst en miljard USD dollar. Så, så när vi pratar om till tilläggsfaser tittar vi på bolagspotential. Så att även till exempel ett bolag som Tencent har ju börsvärden på över 450 miljarder USD ja. så finns det fortfarande nya tillväxtpotential inom Tencent. Och många tittar kanske på Tencent som ett spelbolag men det som vi ser som Tencent har gjort på senare tid det är att de har gått in mot e commerce och öppnat upp som en konkurrent mot Alibaba. Mm. Och i dagsläget i Tencents minikrogram finns det mer än 3 miljoner antal butiker och eh, mer än 400 miljoner aktiva användare. Så det handlar om mer om, för vår del, att försöka förstå bolagens och marknaden där, där bolagen befinner sig och potentialen för det här bolaget. Mm. Och när vi förstår potentialen för det här bolaget på längre sikt då vill vi vara en långsiktig ägare i de här bolagen när de fortfarande då har den här tillväxtpotentialen ja. framöver. Okej, okay, Tencent är ju ett av innehaven. Mm. Vad kommer det vara för storlek i portföljen? Sådär? Kommer det vara ganska jämnt fördelat eller kommer det vara några som ni tror mer och har en större allokeringsdel? Eller... Oh. Vi kanske avslutningsvis sen kan berätta några fler bolag utöver mm. Tencent. Också. Mm. Mm. Men om vi börjar med den allokeringsdelen. Ja, just nu så har vi relativt jämn allokering i ja. portföljen. Det finns något bolag som har lite mer på grund av att de har växt till sig. lite grann. Men annars är det relativt jämn allokering på runt 4-6 drygt i portföljen i dagsläget. Då. Ja. Och sen så När vi tittar på bolagen så har vi de här tre strategiska pelarna inom 5G, handelsplattform och lokala varumärken. Då. Så att förutom Tencent så ett bolag som vi äger, så tittar vi och äger ett bolag som heter Xiaomi, som tycker jag är väldigt intressant. Och mm. Xiaomi är då Kinas ledande smartphonetillverkare. Eh, deras affärsmodell bygger väldigt mycket på att skapa och ta fram väldigt högspecifierade iphones eh, telefoner men sälja till en väldigt låg pris direkt till kund. Ja. Så Deras affärsmodell bygger väldigt mycket på att man säljer mobiltelefoner kanske med en 5% marginal. Men för de här telefonerna så finns det förinstallerade mobilapplikationer. Och på de här mobilapplikationerna har de nästan en bruttomarginal på över 70 Ah, Okej, okay. ja. så det är inte på själva hårdvaran de tjänar, utan Nej, hårdvaran. på Nej, mycket på mjukvaran. Men det som vi har sett med det här bolaget och som vi ser lite mer potential i det här bolaget, det är ju att Xiaomi har ju utvecklat och breddat sitt produktutbud till många andra hemlulotivprodukter som smarta tv, smarta lås smarta telefoner, eller smarta klockor, airconditioner, etc. Så nu börjar man ju ta samma och Man säljer en väldigt högspecificerad hemlulotivprodukt till en breda massan till lågpris. Sen är det uppkopplade till mobiltelefonen som kan styra de här enheterna. Ja. Eh, och de adresserar den här växande medelklassen. Så att, eh, lite grann i det här bolagets potential, som vi ser det... Eh, vi tycker faktiskt att världsmodellen och den strategi som de är på liknar väldigt mycket såsom IKEA. Ah, Okej, okay. just det. Att ha high spekade, bra produkter med bra design, sälja direkt till kund via ja. enas, egna marknader och adressera en medelklass som ja, både ja. Är i Kina men och det, är globalt. Och det är väl den största mobilleverantören i Kina? Ja, det, är, det är inte den största faktiskt. För i Kina så finns det... Har du Huawei, du har Oppo och Vivo. Ah, okay. ja. eh, men eh, Xiaomi är ledande med, och, och eh, faktiskt i Q2 så var de faktiskt nummer ett i Europa. Så de har kommit utomlands också ah, okay. och eh, tagit mycket marknadsandelar från Samsung, Apple också, även från Huawei på sina tid i den internationella marknaden. Ja. Men i Kina så finns det på andra större drakar. Ja, okay, jag fattar. Jag, jag, jag märker att du skulle kunna prata jättemycket om alla ja. era innehav. Ni ja, är otroligt pålästa och, och det här är ju en möjlighet då för investerare att få en exponering ja. mot den ja. kinesiska marknaden. Ja. Men jag måste avslutningsvis bara fråga, varför börsnotera sig? och Vad är syftet med en börsnotering för er? Ja. Nej, men, uh, syftet med börsnoteringen är är främst att erbjuda den här möjligheten för att få en fokuserad exponering till, för, uh, för uh, till den inhemska marknaden via en svensk aktie. Ja. Så det har varit vår målsättning för, uh, sen när vi började bolaget. Att Vi kommer ta in lite kapital från några ankarinvesterare i tidigare fas. Och sen så framåt en börsnotering exponering för den breda marknaden och därmed så blir Nordic Asia förhoppningsvis en väldigt passande del av där man ser den här strukturella tillväxtnischen i Kina-konsumtion men där man direkt då via en aktie kan få exponering till det genom en svensk då, aktiebolagsstruktur. Och vi är ju den enda investmentbolaget som är fokuserat på den här sektorn. Och det är det som vi gör rätt unikt. och specialister på just konsumtionsmarknaden i Kina som vi hoppas att kunna få. Den möjligheten att möjliggöra och uh, yeah, uh, skapa värld att skapa långsiktiga värde för våra investerare över tid. Och, och det är ju ganska populärt med investmentbolag och de är ju duktiga på att ge sina substansvärden. Ni kommer väl göra ja. ganska liknande? Absolut. Det är ju noterade aktier ni äger så att varje Kvartalsrapport kanske kommer ni kunna delge? Vad är substansvärdet just nu? så kan man följa det över tiden. Absolut. Och, och det är som sagt, jag har ju själv haft en bakgrund och jobbat på ett svenskt investmentbolag. Ja. Och, och där är det väldigt viktigt att vi ser vad är substansvärdet är gentemot aktiekursen. Och, och vi avser då att när vi kommer på börsen att vi kommer att publicera substansvärdet löpande. Och det är ju väldigt enkelt att räkna ut vårt substansvärde eftersom vi är endast ägare, noterade aktier. Så därmed kan man följa substansvärdeutvecklingen. Och Aktiekursen ja, ska ju följa substansen över tid. Just det. Och ja, Vid vår börsnotering så kommer vi också sätta äh, äh, detta på substansvärde. teknisk Just det, teknisk kursen blir vad substansvärdet exakt. är vid den tidpunkten. Exakt, ah. exakt, exakt, Väldigt transparent. Ja, väldigt transparent väldigt och tydligt och, och så vidare. Jinning, mm. stort tack för att du kom hit och berättade mer om Nordic Asia Group. Ja, nej men Stort tack för att jag uh, få vara här. Ja, och Lycka till nu med börsnoteringen. Ja, men Stort tack.